Här står jag vid min nyinköpta moped. TMS Motard. TMS Motard. Som jag köpte på företaget Trend Import. För ett mycket förmånligt pris. Men det fanns lite smolk i glädjebägaren tyvärr. Bland annat fungerade inte bakljuset och ej heller hastighetsmätaren. Jag fick naturligtvis sätta ihop mopeden själv. Den levererades i en stålbur. Jag fick montera ihop framhjulet och lite andra saker själv. Som ni ser så har jag varit ute och provkört. Inga längre sträckor. Hade lite problem med tomgången när jag fick moppen. Fick ställa upp tomgången. Så står på 800-900 varv per minut just nu. Sätter mig på, det är en ganska tung sak. Så här ser instrumenteringen ut. Som sagt så fungerar inte hastighetsmätaren. Här under vänster kåpa vid bensintanken så sitter det två stycken behållare. Som ni ser så står det oil, olja här, och water som betyder vatten här. När jag fick mopeden så satt vattenlocket här på oljebehållaren. Och jag blev ju lite misstänksam där. Jag tänkte att det här kan ju inte stämma. Det var ju tur att jag misstänkte att locken satt fel, men jag kan tänka mig någon som inte hållit på med mopeder eller motorer på något sätt tidigare. Hade kanske hällt vatten i oljebehållaren och det hade ju kunnat sluta riktigt illa. Motorn hade kunnat skära. Jag slår på tändningen, digital instrumentering. Så där. Det lyser ett N som betyder ingen växelgrej. Just här ser vi temperaturmätaren. Man kan trycka här för att ställa in klockan, trippmätare. Jag kan ju tyvärr inte använda det här på grund av att hastighetsmätaren inte fungerar. Man kan kolla spänningen på batteriet. Dags att starta upp